Sådär. Då ska vi ta och titta med ett digitalt verktyg och kommentera resultatet. Och jag använder GeoGebra här. Och då ställer jag mig i inmatningsfältet där jag har ju tidigare ritat upp grafen till den här funktionen f av x. Så jag har definierat funktionen här. Sen behöver jag bara skriva ett litet f och så sen det här primtecknet. Och det här primtecknet, det är tangenten. På mitt tangentbord så är det till höger om ät, det här lilla bis-tecknet där. Eller det är också, man kan tänka sig att det är tillsammans med den här stjärnan som jag brukar använda vid multiplikation. I alla fall så är det så på mitt tangentbord. Ni kanske har en liten annan layout, vad vet jag. Och så sen skriver jag bara ettan här och enter. Då får jag derivatans värde, det är minus 1. Jag fortsätter styrkt av detta och tar derivatans värde när x är 2. Och då får jag oändlighetstecknet, och i det här fallet minus oändligheten. Det brukar jag inte haka upp mig på så mycket, utan det är någonting som har hänt här. Derivatan har inte något värde, utan det blir oändligheten här. Och så sen tar jag nästa och så skriver vi prim och så sen en trea. Och då får jag minus 1 igen. Och nu ska vi ta och reflektera lite grann vad det är för någonting som har hänt. När derivatan är då, eller när vi söker derivatan när x är 1, så hittar vi en tangent till kurvan här. Men problemet är när vi får x är 2, för då hamnar vi precis vid den här asymptoten här. Vi saknar ju värde för funktionen när x är 2, eftersom den här funktionen inte är definierad då. Och om vi söker efter derivatan genom att titta vad som händer med tangenter från vänster, och så sen undersöker vi från höger, så att vi tittar på vänster och höger derivatan, så får vi minus oändligheten här men plus oändligheten här. Så vi har ingen derivata för funktionen när x är 2, den är odefinierad då. Så vi kan skriva svar f prim 1, det är lika med minus 1, och f prim 3 också minus 1, sådär. Men derivatan saknas när x är lika med 2, eftersom vänster derivatan och höger derivatan blir olika när vi närmar oss x lika med 2. Och slutligen, funktionen är också odefinierad. Sådär. Och eftersom vänsterderivatan, högerderivatan blir olika och funktionen inte är definierad då, så nej, det går inte. Vi kan inte hitta något värde på derivatan då.